så får de ett skottläge då i Edsbyn. Och det är retur. Och där sitter den. Till slut så kan Boval inte hålla undan längre. Och det är 1-0 för Edsbyn. Offensivt, ja, den matchen slutade 13-3. Och här kommer Edsbyn igen. Och det är ju läge och mål. Det tar in drygt 40 sekunder av andra halvleken innan Edsbyn utökar sin ledning. Och det är numera 2-0. Andersson. Ja, en perfekt passning. Ja, de skriker på offside, Vetlanda-spelarna. Men passningen är perfekt och det är 3-0 till Edsbyn. Ja, men det är ingen offside. Det är ju en jättebra passning och vilken blick. Mot. Hinner Nyberg dit. Han klipper till. Och Svensson räddar. Nyberg igen. Och det är mål! Bollen curlas in i första krysset. Efter den här vackra framspelningen av Hasse Andersson så kommer då reducering för hemmalaget. Andersson med boll framåt igen. Och det är mål! Och här vill Vetlanda-spelarna ha det till hög klubba. Vad säger du, Daniel? Ah, tveksamt igen. Jag är nog på Edsbyns sida där att det ska vara godkänt. Om det här resultatet står sig. Och det är mycket som talar för det, för här dyker upp ett läge för Edsbyn igen. Och det är 5-1. Martin Frid. Som ju även gjorde 3-0-målet. Jansson. Oj. Simon Jansson stänker upp det där målet för Edsbyn. Lite. Oj. Vetlanda spelare som krockar. Andersson får bollen. Håller i den. Och det är mål. Och det är ännu en sån vacker framspelning av Hans Andersson. Ja, han är kylig, han håller i den ett moment och nästan som en pausfint där, och Hedell är det väl som får dra dit den, va?